Tjenare! I dagens video tänkte jag ge mina bästa tips för landfiske och framförallt också streetfiske efter abborre. Ungefär som jag gjorde för 2 videor sedan när jag var och fiskade årets första abborrfiskepass. Så därför tänkte jag ge mina bästa tips idag för detta som kan vara väldigt användbara när du ska testa på samma typ av fiske. Så vi sticker upp, ska jag berätta mer. Jag bytte tröja, men strunt samma. Idag tänkte jag helt enkelt gå igenom lite tips och trick som kan vara nyttiga att känna till när man ska fiska från land och framförallt också streetfiske efter abborre. Så jag tänkte börja med att prata om generella tips för landfiske i stort och sen gå in mer specifikt på streetfiske efter abborre i åar och kanaler och så vidare. Och som ni förmodligen har sett i många av mina videos så är det här med landfiske någonting som jag ägnar mig åt ganska så ofta. Det är så jag började fiska och jag fortsätter att göra det än idag. Det är en väldigt simpel form av fiske och jag tycker det är häftigt att man faktiskt kan fånga mycket fisk även om man inte är ute i världens superfiskebåt med 80-11 spön på däcket. Och mitt absolut bästa tips för landfiske är att hålla sig mobil. Befinner man sig till exempel vid en å eller en hamn eller liknande så fiskar man nog gärna av det stället systematiskt och det gör man ju genom att vara mobil och röra på sig. Man kastar lite på ett ställe, kanske testar några olika beten, sen flyttar man vidare och håller sig helt enkelt i rörelse så man täcker av vattnet trots att man inte har en båt. Känner du fiskeplatsen utan och innan så kanske du inte behöver röra dig lika mycket, men testar du stället för första gången och är osäker på hur du ska fiska så är det bästa tipset att helt enkelt prova runt. Dels med beten men framförallt också som sagt med platser och röra på dig. Testa olika sorters ställen och helt enkelt fiska av stället systematiskt. Och när man ska hålla sin mobil tycker jag det är viktigt att man har en ganska lätt packning så att man inte tyngs ner bokstavligt talat av all utrustning. Så det är ingen bra idé att ta med sig 5 spön och 3 stora tjocka väskor med beten. Utan jag försöker ha så lite grejer som möjligt men ändå kunna täcka av många olika typer av metoder och beten så att jag inte längtar efter det där betet som jag lämnar hemma. Utan jag försöker ta bort de minst nödvändiga delarna i min packning. Och jag föredrar utan tvekan en ryggsäck över alla andra sorters väskor när det kommer till landfiske. Av en enkel anledning och det är att man kan ha den på ryggen såklart och ha på sig den samtidigt som man fiskar. Man slipper hålla på att ställa ner väskan och sen gå och fiska varje gång man ska byta ställe, framförallt om man vill hålla sig ordentligt mobil som jag har pratat om, och kan helt enkelt fiska med väskan på sig och därför bara kanske dra några kast på ett ställe och sen flytta lite. Så därför tycker jag en ryggsäck är det bästa valet. Och jag har fiskat en hel del med den här. Jag tror den bara heter AB Garcia Backpack. Mycket simplare namn än på många andra fiskegrejer helt enkelt. Och den funkar väldigt bra. Den har som 2 stycken indelningar. Ett mindre fack här, större fack här. Man får med sig ganska ordentligt med fiskegrejer utan att behöva ha en extremt stor väska. Så den är smidig men jag behöver inte lämna massor med grejer hemma. Fiskar man från land så är man ju något handikappad av att inte kunna ha ett ekolod. Men det är ju förmodligen många som tittar på den här videon som inte har på sin båt heller. Och kanske är det några som tittar på den här kanalen som inte ens har en båt. Och då är den här videon perfekt för er. Men eftersom man inte har ett ekolod och inte har den här moderna tekniken med sig i de flesta fall så får man helt enkelt jobba runt det problemet. Och satsa på att fiska på struktur och platser som är synliga för ögat ovanför vattnet. Det kan vara vass, det kan vara bryggor, det kan vara broar etc. etc. Saker som man ser redan när man går runt och inte behöver något ekolod för att hitta. För i nästan alla typer av fiske, framförallt efter gädda och abborre, så är de bästa platserna de som har någon form av struktur som bryter av mot mönstret. Och har man en båt så kan man ju till exempel leta upp grynnor eller liknande skillnader i botten och sådär. Som man inte kan se när man går från land och därför får man använda sig av tydlig, synlig struktur istället. Och det blir också väldigt enkelt att veta vart man ska kasta. Man kastar mot bryggan, man kastar mot bron, mot vassen. Sen är det inte alltid så att man måste kasta mot de här målen. Men i alla fall när man kommer till platsen för första gången så är det ofta ett bra ställe att börja på och fiska mot strukturen. Och när det gäller just streetfisk efter abborre som var det jag gjorde här om veckan i min video så gillar jag ju verkligen att fiska i kanaler eller åar. Och då är det ju vissa typer av strukturer som ofta genererar som mest fisk. Exempel på det är såklart en brygga eller en bro som ofta attraherar bytesfisken. Och bytesfisken i sin tur attraherar ju abborren. Det är så egentligen predatorfisket funkar.
Men det finns också lite andra typer av platser som man kan välja om man fiskar i just strömmande vatten. Fisken kanske inte alltid står precis i strömmen, utan vill hellre söka sig till de mer lugnflytande partierna. Och de hittar man ju där strömmen inte riktigt kommer åt. Det kan vara att det ligger bara något litet som en liten sten i vägen, eller att det blir någon sväng på ån som skapar ett mer lugnt parti, och där kan det ofta ställa sig mycket fisk. Framförallt kanske också när det är kallare i vattnet, där fisken inte riktigt orkar stå emot strömmen. Dels då gärna bytesfisken här, men också så kan rovfisken ställa sig på de lugnare ställena när de vilar genom jaktsessionerna. Dels kan bytesfisken ställa sig där, men det kan också stå rovfiskar som abborre och gädda som står och väntar på att bytet ska simma förbi och attackera. Och i det här fallet så kan ju bytet också vara ditt bete. Men även om bakvatten och lugnflytande partier är väldigt, väldigt bra och ofta det man söker sig till när man fiskar i strömmande vatten, så kan det också vara värt att testa faktiskt att fiska mitt i strömmen. Jag har fått mycket abborre på dropshot till exempel, rätt in i strömfåran, i åar. Så det är verkligen inte värt att förglömma, utan där kan det också finnas mycket fisk. Och för just streetfisk efter abborre så finns det några särskilda typer av beten som är extra bra. Och de smidigaste, det är olika sorters hårdbeten tycker jag. Mest för att de här kan man välja i rätt dykdjup och därför inte gå ner i botten. För det händer ju ofta i till exempel åar att det finns väldigt mycket bråte att fastna i. Pratar vi landfiske generellt så har man ju heller inte lika stora möjligheter att åka fram och lossa betet ur bråten som när man har en båt. Så det kan ofta vara väldigt frustrerande när man sätter fast i gräs, cyklar, stenar eller vad det kan vara hela tiden, och därför är olika typer av hårdbeten lite enklare eftersom man kan välja rätt dykdjup och kanske sin wobbler så att den inte går ner för djupt. Men jag gillar också att fiska mycket med jerkbaits, och det här har jag haft riktigt bra resultat med på just åfisket. Man kastar de här jerkbaitsen in till strömmen eller i bakvattnet och får dem att likna en skadad flyende betesfisk, och det kommer ju verkligen att locka rovfisken. Så det här är ett av mina absoluta favoritval när det kommer till abborrfiske i åar och kanaler. Framförallt när det blir lite varmare i vattnet. Man kan absolut sakta ner med ett sånt här bete nu när det är kallare och få bra resultat på det med. Men jag har haft bäst resultat på crankbaits och jerkbaits när det har varit mer sommartid. Men som i så många andra situationer så är ju en klassisk jig verkligen ett säkert kort även när det kommer till streetfisket. Den är väldigt enkel att fiska med. Och den har ju fördelen att den täcker av hela vattenkolumnen både uppåt och neråt. Så som i nästan alla andra abborrfiskesituationer så börjar jag nästan alltid med en jig. Och framförallt på åfisket så kan det vara väldigt effektiv. Man får variera jigskallen ganska mycket. Fiskar man i stark ström får man öka vikten så att den inte bara driver iväg. Och fiskar man i lugnflytande partier eller kanske grundare åar så ska man gärna ha en lätt jig. Framförallt om det är lite kallare som nu, så man verkligen ger abborren tid att hugga betet på droppet. Men den typen av metod som jag har fått mest fisk på när det kommer till åfiske och streetfiske generellt, det har varit dropshot. Det är nästan alltid det säkraste kortet när det kommer till det här fisket, framförallt när det är lite kallare. Men dropshot blir inte mitt första val i de flesta fall när jag fiskar i en å. Just eftersom man så himla lätt kan sätta sig i botten med den, och det kan bli väldigt tråkigt helt enkelt att sitta och knyta om en hel dag. Men vissa dagar är det enda som funkar, och då får man helt enkelt ta den smällen. Sen kanske man har tur också och fiskar i en å som är lite mindre skitig på botten än Nyköpingsån med alla dess cyklar, Ikea-påsar och allt vad det nu kan vara. Men det är i alla fall min erfarenhet av dropshot att man sätter sig ganska ofta. Och där jag fiskar streetfiske så har det nästan alltid varit bäst att fiska med lätta grejer i de här små kanalerna eller åarna, eftersom det ofta just är dropshot eller kanske mindre jiggar, mindre hårdbeten som funkar bra. Så i nästan alla fall så föredrar jag nästan haspelspö eller ett väldigt, väldigt lätt spinspö, så jag verkligen kan kasta de här minsta betena. Ofta blir det inte de största jiggarna jag använder. Det är lite skillnad om man fiskar i en grund liten kanal eller om man fiskar ute i pelagialen. Så jag fiskar ofta med små beten på det här streetfisket i åar och liknande. Så fiskar man mycket streetfiske så är verkligen ett haspelspö värt att kolla in. Och apropå det så är det här jag håller i min hand ett helt sjukt haspelspö, och video kommer om det snart. Men precis som i alla andra typer av fiske så är det alltid värt att experimentera även när man fiskar streetfiske och landfiske. Så bara för att jag säger att dropshot är bra behöver inte det vara det som funkar allra bäst där du fiskar. Så prova runt,
hitta det som gäller för dagen och framförallt vara mobil och ha inte med dig allt för mycket grejer. Det är mina bästa tips för landfiske och också för streetfiske, framförallt efter abborre. Så hoppas de här tipsen, tankarna, idéerna var till hjälp när du ska ut och fiska gädda, abborre eller vad som helst från land. Och apropå något helt annat, min kompis Filip sa att de sista klunkarna av den här skulle smaka smörade popcorn. Ja, det vet jag inte om jag håller med om. Men det hade ju inte riktigt att göra med någonting jag sagt. Så strunt samma. Tack så mycket för att du tittade på den här videon och hoppas du gillade den. Gilla, prenumerera gärna, så ses vi nästa vecka. Skitfiske på er. Och ursäkta om ni har hört regn eller vindljud. För idag har det varit fullständigt katastrofväder. Men ja, vi ses nästa vecka helt enkelt. Skål!